vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så. Nu ska vi spela om pengar och mat. Men eftersom vi ska spela ett helt annat spel så handlar det om sprint. Så! Ja! Du tyckte om whisky, eller hur? Ja. Då är det så här att då kan man vinna whisky. Så, varsågod. Så. Och så tar jag lite. Så. Rör ingenting. Rör det. Så förstår du. Du förstår. Skål. Skål. Nu får du röra. Alltså. Ja, skål. Skål. Är det gott? Riktig whisky. Skeptikerförbundet är här. Bland. Nu blandar jag. Bland. Texas Hold'em, har du spelat det? Nej. Det har jag inte gjort det. Då får man två kort så. Och så får jag två kort också så. Och sedan så får man titta på dem. Så får du ett. Bland. Får du en, två, tre. Och så får jag tre kort så. Okej? Okay? Och så tittar du på vad du har fått ihop. Jag har fått ihop triss i S. Ofans. Vad har du fått? Par i tio. Och trissigt. Ah, fullt. Strålande. Då vet du hur enkelt det är att vinna lite whisky. Skål. Då var det. Bland. Du ser. Jag blandar. Bland. Och så får du två kort. Och så får jag två kort. Nu får du ta vilka tre kort du är. Då tar jag där tre. Tre kort. Och så tar jag de här så. Bra. Så. Och så tittar vi. Då har jag fått två par. Var du? Jag har ett par. Och ett par. Då vann jag. Så. Yes. Skål. Det här behöver lite till. Så. Då. Skål på det. Mumsigt. Tillbaka med kortet. Så. Bland. Vill du blanda lite? Därifrån. Bland. Du ser bland. Så får du två kort. Och så får jag två kort. Det var lite svårt faktiskt. Ja, men... Du vänder vid korten om så. Du får ta tre kort var. Får du titta på dem först? Nej. Jo, det får du. Jo, du får titta på dem. Ja, det får du. Det är så. Jag dröker lite. Ta två kort. Ta tre kort. Ja. Ett till. Du har inte så mycket att välja på. Så, bra. Och då får jag se två. Jag har... Kåk, var du? Ja. Då vann jag igen. Bland. Så, inte för mycket. Mumsigt. Skål på det. Skål. Här är ingenting kvar. Men det beror på att du inte hinner. Du får en chans till. Bland. Så, nu tar vi två kort. Och så tar vi två kort. Och så får du ta vilka tre kort du är. Så tittar vi. Så. Titta, fullt hus har jag, var du? Lite annorlunda. Då vann jag igen. Visst är det roligt? Ja, skål på det. Mumsigt. Nu är det så här. Vad skulle du göra? Ja, nu gör vi det enklare. Nu tar vi bland. Du säger bland. Så får du ett kort. Och så får jag ett kort. Och så får du ta vilka fyra kort du vill. Får jag titta på det först? Nej, det får du inte göra. Nej. Vänta, jag är inte färdig. Så, ta vilka fyra kort du vill. Jag tar de där fyra. De fyra, och då får jag de här. Och så tittar vi så. Då har jag fått fullt hus. Var det väldigt intressant. Väldigt intressant. Visst är det kul spel? Du kanske vill smaka det. Nu gör vi det enkelt för oss. Jag tar. Du får ta ett kort, vilket du vill. Ett rött kort. Och så tar jag ett kort så. Och så tittar du på kortet. Oj, förlåt. Och så får du ta vilka kort du vill. Och vinner du nu så vinner du en hel flaska med whisky. Ta gott om tid på, jag har ingen brådska. Ja.
Det ska helst vara klart ikväll. Ja. Sådär då. Ja. Vadå? Vad har du fått för någonting här? Ja. Vad har du fått? Triss i kungar. Och 2S. Ja. Fullt hus! Du har alltså vunnit en flaska whisky. Ska du se om vad fan tog den här med? Den skulle ligga här någonstans. Här har vi, varsågod! Är jag klar nu? Nej, du får inte ta det där glaset. Det tillhör ju huset. Ja, nästa man till rakning. Per. Nästa man till rakning är Per. Är jag klar? Du verkar färdig.